Nu släpper jag in Henrik Persson som är Mr. Statistik i kommunen. Hej. Det är så. Och jag vet att du har så otroligt mycket spännande att berätta. Men du får också 10 minuter på dig. Jag har bara 10 minuter. Ja. Ja. Jag ska göra mitt bästa. Så jag backar direkt. Henrik Persson heter jag som sagt. Och jag ska tala om hur Helsingborg växte med 2565 nya invånare i 2015 och hur vi blir 190 000 invånare fram till 2040. Ja, som sagt, jag jobbar med statistik och analys, så om ni vill veta någonting om staden, om ni vill ha några dataupplysningar, så anteckna min e-post som står sist i presentationen och kom till mig så ska jag hjälpa er med det. Nu ska vi se, vad är min prestation? Det är frågan om det är den här. Det var det, ja. Ja, vi börjar med en tillbakablick. Ja, precis, ja. Det är så här befolkningen har utvecklat sig från 1960 och sen fram till 2010. Jag vet inte varför du språkar här. Ja. Och får ni? Jag får ni. Vi behåller dem båda. Ja, så befolkningsutvecklingen som den har varit från 1960 till... Nej, okej. Ja, befolkningen som den har utvecklat sig från 1960 och fram till idag 2015. Och som ni kan se så, men vi börjar här borta på 60-talet. Men en ökning, en urbaniseringen går framåt och sen händer det någonting på 70-talet. Det stannar av, vi får en period av stagnation. Och det här är inte bara Helsingborg utan det är också andra svenska städer. Malmö ser samma sak, va? Och sen så ser ni hur det tar fart igen i början på 80-talet. Under 90-talet tillväxten ökar och sen ytterligare från 95, ja, vi kan säga från 2000 och sen de sista 15 åren så har då befolkningstillväxten ökat ytterligare. Och om man kan summera upp det så här att 1970-85 i den här lågväxtperioden så hade vi totalt sett 4,9% befolkningstillväxt. 1985-2000 plus 11%. Och sen det senaste då 2000-2015 plus 17%. Alltså en ganska imponerande utveckling under senare år. Om vi nu tar och tittar på 2015, hur såg det ut då? Jo, befolkningstillväxten består grundläggande sett av två komponenter. Det ena är födelsenettot, alltså hur många bebisar som föds jämfört med hur många äldre som dör. Det ger ett födelsenetto. Det är det som står där uppe. Vi har födda först, sen har vi döda och sen födelsenettot 404. Den andra komponenten har med flyttningar att göra. Alltså inflyttningar och utflyttningar till och från staden. Och då kan vi se här hur det flyttade 9556 personer till Helsingborg 2015 och att det flyttade ut 7437 personer och det gav ett flyttningsnetto på 2119 personer. Totalt sett 2565 som jag nämnde, en historiskt hög befolkningssiffra, tillväxtsiffra 1,9%. Och det här är inte bara högt jämfört med, när man jämför Helsingborg med sig själv utan också med andra kommuner. Det var bara totalen där. Vi var 137 909 invånare då vid årsskiftet. Jämfört med andra kommuner, hur såg det ut då? Ja, rent procentuellt sett så låg vi på fjärde. Här har vi den fjärde snabbaste befolkningstillväxten i Sverige. Bland kommuner över 50 000 invånare efter Solna, Järfälla och Norrtälje. Men även i absoluta tal så låg vi högt. Där låg vi på femte plats efter de stora kommunerna Stockholm, Göteborg, Malmö och Uppsala. Så att en väldigt snabb ökningstakt.
Vi ska se om vi kan bryta ner det här lite. Jag sa att det är flyttnettot, alltså, jag vet inte om jag sa det, men det är flyttnettot som är den största faktorn här i sammanhanget. Vi såg hur vi har även ett födelsenetto, alltså det föds fler än vad det dör. Men det är framförallt flyttningarna som driver den här befolkningstillväxten. Och bryter man då ner det så ser det ut så här då. Alltså, flyttnettot, ni ser det stora, och födelsenettot den mindre stapeln. Och sen har ni tidsutveckling, hur det har sett ut från år 2000 och framåt. Ni ser hur man hade en period med väldigt låga födslar och sen har det ökat. Och samtidigt också ett ökande flyttnetto. Men flyttnettot är det stora här. Men det är inte unikt för Sverige, den här bilden. Alltså den överordnade bilden är inte unik. Eller för Helsingborg. I Sverige så ser det ut så här. Från 2000 till 2015. Motsvarande bild då. Invandringsnettot, man har inte flyttningar till och från, utan då kallar man det för invandringsnettot. Man har migration ut och invandring. Invandringsnettot, alltså invandringen minus utvandringen, invandringsnettot. Ni ser hur det är det som dominerar, som driver befolkningstillväxten i Sverige framförallt. Även om vi också har ett relativt stort födelsenetto i Sverige som helhet. Men bilderna, överordnat sett, bilderna liknar varandra ganska så mycket. Det är samma drivkrafter bakom Helsingborgs befolkningsutveckling och Sveriges befolkningsutveckling. Lite grann om Helsingborgs befolkningsprognos till 2040. Den ser ut så här, om man ritar upp den som ett streck i varje fall. Vi ligger här nu på 137 900 eller 700. Och nästa år så räknar vi då med att landa på 140 700, också en historiskt hög siffra, och sen så fortsätter det framåt. Vi blir då som det sades 40 000 fler till 2035, men det är inte riktigt sant, för att vi blir faktiskt 40 800, och de här 800 har vi lagt till nu beroende på den här stora flyktinginvandringen som var under förra året. Men grundläggande sett prognosen samma som tidigare, och vi slutar på 190 000 då 2040. Men när det är sagt så ska jag säga att det här är en prognos. Det är ingen förutsägelse och det är ingen vision, det är ingen politisk vision. En prognos, det betyder att vi kan inte veta om det här landar på det här. Det kan både bli mindre och större, utan det här är vår bästa gissning, kan man säga. Kvalificerad gissning baserat på de trender vi ser här i nutiden och i vår omvärld. Det handlar om urbaniseringstrenden, så får de större städerna växa lite snabbare än de mindre. Vi har under många år ett tryck, en migrationstryck, en invandring som driver utvecklingen också. Vi har också fått fler födslar än vi hade under en period tidigare. Så faktorer som då driver den här utvecklingen. Om man jämför det här med riket, om man jämför med SCB:s prognos för riket, så ser det ut så här. Den blåa här är Helsingborg och den gröna är riket, och så har indexerat då för man ska kunna jämföra den här utvecklingen, procentuella utvecklingen då. Och då kan vi se att den blåa, den ökar mer än rikets. Och då kan man fråga sig, varför är det? Varför skulle Helsingborgs invånartal öka snabbare än rikets? Så det är just de här faktorerna jag nämnde. Så vi har en urbanisering som betyder att de större städerna drar till sig större andel av den här befolkningstillväxten än de mindre. Helsingborg är en av de större. Vi har också under många år sett hur Helsingborg alltså har en större inrikes inflyttning än många andra kommuner. Vi har nettoinflyttning från övriga riket. Sedan 1980 så är det bara 4 år där det har varit fler som har flyttat från Helsingborg än har flyttat till i den inrikes flyttkarusellen. Så att det är också något som pekar här i den här riktningen. Jag nämnde lite grann med det här att vi har ju invandringen, kan man säga, det är en stor drivkraft till befolkningsökningen i Sverige. Och så är det också i Helsingborg. Vi har den gröna stapeln här är invandringsnettot, hur den har sett ut från 2000 till 2015. Och den blåa är den inrikes flyttnettot. Och då kan ni se att
Ja, det har varierat lite över tid. Och nu på senare år så har det varit ganska jämnt fördelat mellan den gröna och den blåa. Alltså mellan invandringsnettot från utlandet och flyttnettot från övriga Sverige. Men just den här blåa stapeln, det här att vi har ett positivt flyttnetto från övriga riket som gör att vi drar ifrån, att vi växer snabbare än riket. Och det var det jag hade att säga här så här kort. Och jag vet inte om det är tid till frågor eller hur det ser ut. Du får... Minimal fråga. Ja. Du hade en där. Ja, har man tittat på slags människor som flyttar hit i Sverige och det här flyttnettot? Är det pensionärer? Är det barnfamiljer? Ja, jag upprepar frågan där. Vi tar mickorna. Mm. Så vi alla hör. Det handlar om vilka som flyttar in. Om man är pensionärer eller familjer eller ungdomar eller. Ja. Ja. Vi vet väldigt mycket om det här. Jag skulle kunna stå och tala här i timmarvis om det. Men jag kan säga kort att dels är de som flyttar in, de tenderar till att vara lite yngre. Vi har från att man är 15 till 25 år så har vi en stor inflytning kan man säga. Sen när man får barn 25, 26, 27 börjar den åldern så faller det så att man helt enkelt är fler som flyttar ut än som flyttar in. Och sen är det åter fler som flyttar in när man kommer upp i 35 års åldern, 33, 34, 35 så är det en puckel också. Det är fler som flyttar in än flyttar ut till exempel. Va? Vi vet att de är ungefär lika högutbildade som helsingborgare i allmänhet. Men däremot är det fler som bara alltså som har en minst högskoleutbildning. Men samtidigt är det fler också som bara har en grundskoleutbildning. Vilket kan vara en utmaning på arbetsmarknaden till exempel. Vad ska jag säga mer? Befolkningen i Helsingborg är något yngre än riket som helhet. Man har historiskt sett har det varit ungefär lika, har man ungefär befolkningsstruktur som riket. Nu ser vi en tendens att den föryngras lite. Så det är väl det korta svaret. Det finns ju på webben har vi information där som det går in och titta och grotta ner sig lite. Ja, det får ni gärna se. Vi har ju en fantastisk statistikdatabas på Helsingborgs stad. Som jag uppdaterar. Så det får ni gärna jättegärna gå in och där finns mycket gott och matnyttigt om både befolkningen och flyttningar och annat. Är det, ja. Ja. Tar ni höjd för era prognoser utflyttning av större företag så som Findus, Ikea och Allos? Alltså det är ett stort antal medarbetare som bor i Helsingborg men kan också flytta på sig. Ja, vi tittar ju på det också. Och man kan se, alltså om man gör regressionsanalys, så kan man se vissa samband vissa år om det har varit en stor nedläggning eller flyttning eller så. Va? Men generellt sett så kan man säga att det är inte som förr. Vi har ju en vidgad arbetsmarknadsregion. Folk pendlar ju längre och längre bort. 25% av de förvärvsaktiva helsingborgarna jobbar ju inte i Helsingborg utan de jobbar i kranskommuner, de jobbar i Malmö, Lund och någon jobbar i Köpenhamn. Så att det påverkar inte lika mycket som tidigare om ett enskilt företag lägger ner här. Va? Och just nu är vi i en situation där företagen skriker efter arbetskraft. Ja, sista kanske. Ja, superkort fråga. Det finns väl en anledning att anta att högskoleutbildningen har väl påverkat det här en hel del. Och det som jag uppfattar det så är det väl en engångsföreteelse. En engångsföreteelse? Ja, alltså att man har etablerat högskolor i Helsingborgs kommun som inte har varit tidigare. Alltså det känner jag inte till. Vi har ju Campus Helsingborg såklart. Och det är en av orsakerna till att det har ökat så kraftigt. Framförallt bland den yngre populationen. Det är säkert så. Det är klart att vi ingår i en region där man kan... Många studerar i Lund och kanske bor kvar ändå i Helsingborg och så. Men visst är det betydelsefullt att vi har fått precis. Campus, absolut. Alltså min fråga gäller egentligen. Har man anledning att anta att det växer med 1,9%? Fortsättningsvis också? Ja, alltså det tror inte vi. Utan vi har ju satt 1,2%. Okay. För det ligger lite över det vi såg de senaste 15 åren. Ja. Men inte våldsamt. Nej, för det är ju en bidragande orsak. Ja. Härligt med detta engagemang. Jag vill ha en kista. Vi har en kista i stan. Lägenhet.
förlåt, en gång till. Jag har brist, vänta, jag... Det är brist på lägenheter. Jag har brister. Vet jag när micken här? Vi har brister här i stan. Lägenheter. Många flyttar till Helsingborg. Var ska de bo? Det är en bra fråga. Det måste byggas fler lägenheter. Många har inte råd att bo kvar i Helsingborg. Om det kan byggas lite flera. Ja, och det är precis det som stadsplan 2017 handlar om. Jag tror att du ska läsa materialet i stadsplan 2017. Jag tror att det är andra som kommer efter mig som bättre kan svara på det. Ja. Vi släpper in nästa talare. Tack för engagemanget.